Dagens ämne är lojalitet. Vikten av lojalitet. För att det var ju förra predikan som jag höll, det handlade ju om tro. Och det här problemet att vi pendlar mellan, vi tror jättemycket och sen senare så tror vi inte så mycket längre. Så det är det här att vi måste verkligen hålla fast vid vår tro. Och det kräver både integritet och att vi klarar av motgångar. Och jag sa att tro är, som jag kom fram till, att tro är egentligen som ett livslångt äktenskap. Och man måste liksom hålla samman. Det går upp och det går ner. Och då kommer ju den här betydelsen av lojalitet in. Det krävs lojalitet. Därför, idag så pratar vi om lojalitet. Och jag har tänkt utgå från 3 berättelser idag. Men först kan vi börja med ett citat från Sanne Far. Han säger så här: Before your blossoming youth passes by, set up a sign of loyalty and filial piety, which can be recognized by both heaven and earth. Ja, så medan vi alla är unga ska vi passa på och liksom försöka etablera den här att vara lojala. För det att vara lojal är en väldigt speciell egenskap. Det är liksom, som Far säger, det är något som både himlen, det vill säga Gud, andliga världen, allihopa tycker om lojala människor. Men också här på jorden, även liksom dåliga människor, bra människor också. Alla tycker om lojalitet. Till och med djur tycker om att ha lojala ägare. Så att det är någonting som alla tycker om. Så det är en bra egenskap. Det är också ett egenskap som jag ser fungerar liksom i 360 grader. Det omfattar nästan allting. Man kan vara lojal naturligtvis med människor, inom familjen och äktenskapet. Men också är det om man verkligen brinner för en sak. Man har ett mål i livet. Då kan man vara lojal mot den eller sin nation. Och det kan liksom gå uppifrån och ner att de styrande är lojala mot sina medborgare. Men också tvärtom, att de som medborgarna kan vara lojala mot regering och så. Också naturligtvis för oss det är viktigt att vara lojal mot Gud. För att Gud har ju det här problemet att människan tror på Gud, men kan verkligen Gud tro på oss? Då måste vi vara lojala, vi måste stå fast. Att vara lojal, det kan vi prata mer senare, men det gäller att om man har varit med om någonting bra, att inte glömma bort det, utan vara konsistent. Men jag tänkte illustrera det här med 3 olika berättelser. Och sen idag, eftersom vi har japanska gäster, så ska vi prata om den här. Den heter Hashire Merosu. Ja, ni kan läsa själva. Om ni kan ju kan. Den heter Run Melos. Det här är en berömd historia i Japan. Alla känner till den, enligt Katsuyuki. Ja, och man läser den i skolan. Och den handlar ju om lojalitet. Koshu, känner du till den? Do you know this story? You know, okay. We have åtminstone en riktig japan. Det är bra. Ja. Va? Oh, mother knows too. Oh, great. Fantastic. Okej, vi börjar med Melos. Melos, det är ju en japansk historia. Den är inspirerad av en sång, tror jag, av Schubert. Och det hela utspelar sig i Grekland. Så det är lite, men det är en japansk författare som heter Osamu Dazai. Men det här är alltså Melos. Han är en herde i det antika Grekland. Och han har inga föräldrar.
Han har bara en syster kvar som han älskar då väldigt mycket. Och nu ska det är en stor grej, för systern ska gifta sig. Då går han iväg, lämnar sina får och går iväg till staden för han ska köpa den finaste klänning som finns i staden till sin syster då. Och han var ju också, inte bara för att köpa en fin klänning, han skulle också träffa sin bäste kompis där, som heter Selinuntius. Ja, väldigt svårt namn. Men han var väldigt glad att han skulle kunna träffa sin kompis, för de hade inte setts på 2 år. Och han lämnade sin lilla by och gick närmare den här staden, och ju närmare han kom staden, desto dystrare stämning blev det. Det var inget tjo och tjim på gatorna, alla låste in sig och sådär. Och till slut han kunde fråga några människor, vad är det egentligen som händer? Och först ingen ville säga något, men sen var det någon äldre man som sa att ja, men kungen är en tyrann. Han dödar människor, och han dödar sina barn, han dödar sin familj, sina tjänare, allihopa. Och sex stycken dog redan idag. Och Melos, han var ju herde, han var en väldigt enkel man, liksom, eller enkel pojke. Och han insåg direkt att här är någonting fel. Det här måste jag rätta till. Så han beslöt direkt här och då att när jag måste gå till slottet, ta med min kniv och helt enkelt försöka döda den här tyrannen. För han förstör hela riket. Så han tog sin kniv och kom faktiskt in i palatset, men han blev ju arresterad då. Det gick inte så bra. Och kungen sa, ja, men du ska dödas inom 3... Du ska dödas liksom. Men då säger Melos, men ge mig 3 dagar för att min syster, jag måste gifta bort min syster, sen kan du döda mig. Och kungen då, han säger så här att först blev man ju lite förvånad över att han plötsligt skulle bli dödad, så där någon kunde komma ända in i slottet. Och han sa till Melos, men du vet inte vad jag har gått igenom, vilken smärta och människor har varit ondskefulla mot mig. Och det finns liksom ingen här i riket som jag kan lita på. Men så när Melos sa sådär, ge mig 3 dagar, då såg kungen en chans. För att han visste ju att han hade fått hela folket mot sig, eftersom han dödade alla som han inte trodde på. Då tänkte han så här, det här är en jättebra chans för mig. Jag låter Melos gå tillbaka till sin by och gifta bort sin syster, men naturligtvis han kommer aldrig att komma tillbaka. Det är ännu ett exempel på en människa som sviker. Han kommer aldrig att hålla sitt löfte. Och han säger till och med det här till Melos, att du kommer aldrig komma tillbaka liksom. Men Melos säger, men jag är en man av mitt ord. Jag håller alltid vad jag lovar. Det har jag alltid gjort liksom. Och då säger Melos att han lovade att hans kompis skulle hållas kvar som gisslan. Och observera att kompisen har ju ingen aning om att han ska försättas i den här positionen. Så, och de hämtade hans kompis och Melos förklarade allting. Och den här kompisen bara nickade, okej, det låter bra. Så här, jag stannar här. Och om inte du kommer tillbaka så dödas jag, okej. Jag vet inte, de måste ha varit väldigt bra vänner. Väldigt bra vänner. Men i alla fall, Melos, han sprang ända vägen hem. Och det tog ju väldigt lång tid att springa hem. Så han blev dödstrött. Och han såg till att systern gifte sig extra snabbt. Alla var glada. Och ingen kände ju till situationen med Melos då naturligtvis. Sen måste han ju lämna festen. Hej då. För att han sa, ja men jag har någonting ogjort i stan. Jag måste tillbaka. Och sen så börjar han springa tillbaka. Men då börjar ju problemen. För det här är ju ändå en historia som ska handla om lojalitet.
Det blev regn, alltså väldigt mycket regn. Extrem hetta. Och han blev också överfallen av banditer. Och jag tror till och med han var tvungen han var tvungen att slå tillbaka helt enkelt. Och sen blev det översvämning, han klättrade i berg. Och han blev så trött, liksom, han hade ingen kraft kvar. Han hade gett precis allting, han var så paralyserad. Och ni vet att när man går igenom svårigheter, det är precis när först försvinner all mental ork, och sen försvinner all fysisk ork, och så ligger man i stort sett där. Det är då svårigheterna börjar. Och det gjorde de ju för Melos också. Och han börjar tänka liksom, allt är ju egentligen förlorat. Jag kan inte ens lyfta på en arm. Men jag har ju gjort mitt bästa. Men jag kommer ändå komma för sent. Det är liksom ingen idé. Jag ger upp. Och kungen har rätt. Det var ingen som kunde lita på mig. Kungen har rätt att vara besviken på alla människor. Så att han hade sådana tankemönster och han var så nära att ge upp. Men precis då, så där han låg, så sprang det upp en vattenkälla. Så att han fick ny kraft. Han kunde springa jättefort. Han sprang oerhört fort och han slet av sig alla kläder, men det kan de inte göra i den här pjäsen, för det blir för mycket. Men han slet av sig alla sina kläder för att kunna springa fortare. Och han närmade sig staden och folk visste ju om det här, så det var några som kom. Nej, men sorry, du är för sent, det går inte. Det är liksom, din kompis, han håller redan på att bli avrättad och sådär. Men han sprang i alla fall. Och han kom faktiskt precis i tid. Så att kungen blev verkligen förvånad och han blev överbevisad. Det finns verkligen sann lojalitet. Så att kungen sa, men jag kan verkligen se att ni två är vänner. Jag har aldrig upplevt något liknande. Så att istället för att avrätta någon här då, så blev alla skonade. Och kungen bad faktiskt att ni är två vänner, men låt mig bli den tredje vännen. Så att det var en lycklig så vad kan man kan lära sig jättemycket om den här historien, och det är väl därför man läser den i Japan, för just i Japan är lojalitet så viktig. Men Melos, han var ju verkligen någon som var trofast, och man ska hålla sitt ord, sitt löfte, och inte bara göra det under bra tider, utan när det är svåra tider. För att det liksom, om allting är okej, då behöver man egentligen inte lojalitet. Lojalitet behövs när det är svårt. Som att när alla andra lämnar, så stannar man kvar. Eller fortsätta att springa som Melos gjorde. Okej, nästa berättelse. Den har jag inga bilder till, men det är berättelsen om en kung. Och alla sådana berättelser, de är ju inte så trevliga. Kungar brukar inte vara trevliga. Det här är också en sån berättelse. Han hade ju en massa tjänare, och när tjänarna gjorde någonting dåligt eller något misstag, så hade han en flock med vilda hundar som jag inte tror fick mat speciellt ofta, så att han kastade dem dit och så blev de typ uppätna. Ja. Och så hade han en speciell tjänare som hade tjänat honom i 10 år. Och förr eller senare gör man ju misstag. Liksom, om man har jobbat 10 år utan misstag. Förr eller senare kommer dagen då man gör något dumt. Och det gjorde han då. Så skulle han kasta sig i hunden. Men då sa tjänaren, ja, men jag har ju tjänat dig i 10 år. Ge mig en dag för varje år jag har tjänat dig. Ge mig 10 dagar. Okej, sa kungen, det kan jag ju liksom gå med på. Så den här tjänaren, som naturligtvis var väldigt smart, han gick till den här slags väktaren som höll koll på de här vilda hundarna.
och sa till väktaren, ja men låt mig vara med hundarna under några dagar. Så att den här tjänaren, han faktiskt tog hand om hundarna, och de var väl jätteförvånade, för det var nog ingen som liksom hade tagit hand om dem. Han gav dem mat, han gav dem, kliade dem bakom öronen och badade dem, de var så här jättesmutsiga, och lekte med dem. Och han gjorde det under 10 dagar. Och efter 10 dagar, ja då gick även den här tjänaren tillbaka till kungen för att bli kastad till hundarna. Men vad hände då? Jo, han kastades till hundarna, men hundarna blev ju jätteglada. De kom fram och slickade honom. Det här är vår bästa kompis liksom, som ger oss mat. Och kungen blev ju förvånad. Liksom, vad hände? Ja, och tjänaren sa, ja, jag tjänade dessa hundar under 10 dagar och de älskar mig. Men dig tjänade jag under 10 år och du vill döda mig för ett misstag. Så att då, enligt historien, så insåg kungen sitt misstag och befriade tjänaren. Men återigen, när man talar om lojalitet, jag letar ju överallt efter berättelser liksom om lojalitet. Och många, jag censurerade bort en hel del för de var så otroligt grymma liksom. I början lät det bra, men sen, nej det går inte. Jag är ändå svensk liksom. Landet lagom, det går inte. Men det går liksom inte att prata om lojalitet utan att nämna hundar. Och till och med Martin Luther har insett det. Han skriver faktiskt så här, och jag kollade, det är faktiskt Martin Luther som har sagt så här. The dog is the most faithful of animals and would be much esteemed were it not so common. Our Lord God has made his greatest gifts the commonest. Så att om vi inte hade så många hundar så skulle vi verkligen prisa dem högre eftersom de är så lojala. Och då måste jag bara berätta en grej som hände häromdagen när jag stod vid busshållplatsen vid Skanstull och skulle ta bussen. Då tittade jag ner liksom så här, och så såg jag en hund där vid mina fötter. Och den såg ju verkligen ut som, ja, den hörde hemma där. Den satt där med sin matte och husse. Och det stod en kvinna där bredvid mig. Och då tänkte jag, okej, det är hennes hund liksom. Vad trevligt. Så här. Ja. Och kvinnan tittade på hunden också och tittade på mig. Så här, ja, liksom. Ja. Och sen tittade vi båda liksom tittar på hunden så här, och så plötsligt springer den iväg. För då insåg hunden att varken jag eller kvinnan var husse eller matte. Ja. Och den springer iväg där vid köpcentret och fram och tillbaka liksom, lite i desperation och panik för att den har tappat bort sin ägare. Och jag och den här kvinnan, vi började prata om vad ska vi göra nu liksom. Den där. Och hon sa till mig, ja men jag trodde det var din hund. Och jag sa till henne, men jag trodde det var din hund. Men då visste vi att det var inte vår hund, okej. Men då kommer vi överens om att vi hjälper varandra att ta fast hunden, för vad ska man göra? Så att jag kallade på hunden och den kom faktiskt fram till mig. Och den hade någon slags sele på ryggen så man kunde ta den på ryggen. Men den hade inget så här halsband. Och så, då fick jag tag i hunden och satt där med den. Och då kommer ju nästa steg. Vad ska man göra nu liksom? För att den rusade fram till folk och nosade. Men det var liksom, alla var ointressanta. Det var ingen som var intressant för det var ju inte ägaren. Och någon annan kvinna kom fram. Ja men om den har mikrochip då kan man gå till veterinären och kolla liksom vem ägaren är. Och vi började liksom, det var en sån här bulldog-liknande, så himla tung grej. Så det var ju inte bara, den vägde ju jättemycket då, som en bulle så här. Ja. Men som tur var så kom ägaren precis. Och hunden var ju som helt förvandlad. Den liksom hoppade upp och man kunde se att den verkligen tillhörde och älskade en människa som starka band. Så att, hundar det är något speciellt där. Och vi var väldigt tacksamma att ägaren kom, för vi visste inte riktigt vad vi skulle göra med hunden. Ja.
Ja, om vi tar nästa historia. Nästa har jag vägledning av Katsuki här. Katsuki läser mycket Bibeln. Och då har han läst om Hosea. Och det är en väldigt speciell historia. Det här handlar om Guds lojalitet, men också lojalitet inom äktenskap. Hosea, om ni känner till, han var en profet i gamla Israel. Han var profet i 38 år. Och det här var ju för väldigt länge sedan, 800 år före Kristus. Och det var liksom en svår tid. Det var en tid då Israel inte hade någon tro egentligen. Man hade glömt bort Gud, man dyrkade avgudar. Man tänkte mer på pengar. Och livet hade ju börjat gå bra, så att Gud blev inte liksom lika intressant längre. Men åtminstone Gud kunde lita på Hosea. Så han gav Hosea en order, stackars Hosea, en väldigt ovanlig order. Gå och gift dig med en prostituerad. Skaffa dig en hustru, men hon ska vara prostituerad. Och då hittade han en kvinna vid namn Gomer. Och med den här Gomer då, den här flickan, så fick de 3 barn. Och Gud gav dem namn som speglade liksom den andliga verkligheten just då. Och det var faktiskt de värsta namnen möjliga. En son, han fick heta Israel, och det var en plats där en väldigt brutal massaker hade ägt rum. Och dottern fick heta Lo Rushama. Hon får inte förbarmande. Och det här är väldigt kraftfulla ord för judar då. Och sonen, han ska heta Lo Ami, alltså inte mitt folk. Man brukar döpa söner till Ami, mitt folk, men Lo Ami, inte mitt folk. Det var liksom. Och sen för att göra allting värre, så man kan ju tänka att den här frun skulle vara på något vis glad och tacksam. Hon hade blivit räddad ur en situation, men frun lämnade honom och blev prostituerad igen. Och då fick Hosea order om att ta henne tillbaka. Liksom, lämna henne inte där. Så Hosea var tvungen att köpa henne tillbaka som en slav helt enkelt. Det här kan ju inte ha varit ett lyckligt äktenskap, men det var liksom en ensidig kärlek där Hosea övervann allt, övervann otrohet, och Hosea visade enorm lojalitet, både mot Gud naturligtvis, eftersom han följde orden, men också mot sin fru. Och det här har man ju undrat väldigt mycket, varför hände det här liksom? Och man säger att det var liksom en symbolisk betydelse, för Hosea i sitt liv på ett individuellt plan förkroppsligade Guds situation. Gud var liksom i samma situation fast på ett annat plan. Att Israel hade lämnat honom, var otrogen, men Gud längtade ju så mycket att få tillbaka människorna. Så att Hoseas öde speglade Guds öde. Och att genom Hosea kunde Gud också visa att jag älskar faktiskt Israel. Ni är mina söner och döttrar. Och Gud visade att han var lojal mot sitt folk. Han gav inte upp, även om folket var illojala. På samma sätt att Hosea inte gav upp, även om hans fru inte var lojal. Även om jag tror hon blev det på slutet. Så att det finns många som har gått igenom sådana här saker som man kan lära sig. Men om man då summerar som en slutkläm, hur blir man lojal? Liksom i ett äktenskap eller i en relation. Och det är ju det att det händer ju inte under lätta tider, utan det händer när det är liksom svårt, jobbiga grejer. Så att, hur ska man då göra? Finns det lite tips? Ja, det första är att vara ärlig med sina känslor. Det gäller att
tala om svårigheterna och tänka långsiktigt. När det blir problem, då är det inte bra att bara hålla tyst. För att då blir det ett litet problem, stort problem. Om man börjar prata tidigt om det, då kan det förbli ett litet problem och då blir det mycket lättare att lösas. Man måste lära sig att lyssna. Lyssna på sin vän eller sin partner. För att när det blir väldigt jobbigt, då är det lättare att prata mer än lyssna. Och då kan man lätt säga grejer man ångrar. Det har vi alla gjort. Så att det finns en tid då man ska lyssna. Och så finns det också en tid man ska tala naturligtvis. Men det är viktigt att lyssna och inte vara defensiv eller gå i försvar. Ett annat tips hur man är lojal, det är att tänka sig att man är ett team. Man ska inte tänka att det är jag mot dig, utan det är jag och du, vi tillsammans. Vi tillsammans ska försöka hjälpa det här. Och det är någonting som testas då i svåra tider. Att helst vill man ju stöta bort problem. Men här gäller det att istället ta på sig en börda, ta på sig någon annans problem. Ja, vara snäll, det är faktiskt rätt så viktigt. Fortsätta vara snäll och inte bara säga den andra you're the bad guy, utan visa att man fortfarande älskar. För att den svåra tiden går över, det är bara tidsbegränsat. Och don't lose sight of the bigger picture. Så att ha mognad och se den övergripande bilden. Hur länge har man känt varandra? Vilken historia har man tillsammans? Och att man plötsligt får problem, det är inte samma sak som att man plötsligt ska skiljas som ovänner eller skiljas. Och det är viktigt att finnas kvar vid svåra tider. Alltså inte lämna när det blir svårt. Att vara där alltid oavsett. Och det gäller i både ord och handling. Alltså bara säga det räcker inte, utan det gäller att visa det i handling. För att om man inte kan bygga upp en tillit, då blir det också svårt för den andra personen att verkligen tala med honom. Om man inte litar på någon så ber man heller inte om hjälp. Så att det här är någonting som byggs upp under lång tid, och det är någonting som förtjänas. Här var en liten. Some people aren't loyal to you, they are loyal to their need of you. Once their need changes, so does their loyalty. Så om man har sådana vänner, då försvinner de rätt så snabbt när det blir problem. Ja, ska vi prata om att ge tid. För tid är bland det värdefullaste vi kan ge någon. Om man har ett känslomässigt bankkonto så fylls det på om man kan ge tid till någon. Tid av att lyssna, av att uppmuntra genom att tala. Och det gäller också att vara konsistent. You don't earn loyalty in a day, you earn loyalty day by day. Så att det här är ingen quick fix lösning, ingenting man kan fixa på 1 eller 2 dagar, utan lojalitet är något som man kan skapa över år. Och jag tror det är därför far säger att man ska sätta upp en skylt med lojalitet när man är ung. För det är då man grundlägger det hela, då har man liksom hela livet på sig, då kan man leva ett lojalt liv. Så ni som är unga, ni har världens chans. Ni kan börja leva lojala liv, ni har redan nu. Ja. Nej, men det var väl allt jag skulle säga om lojalitet. Ja, just det. Det här är också. Friend in need is a friend indeed. Ja, tack så mycket.